på med ryggsäcken! Nu ska jag dra till skolan! Eller jag är faktiskt redan på skolan. Så, nu är jag beredd att gå på min första skoldag i Blocksberg. Jag har till och med plockat upp ett äpple så att jag ska smöra lite inför läraren. Jag ska ställa den faktiskt på min lärares skrivbord, tänkte jag. Då ska vi se, jag undrar vilken... Vad var det nu igen? Vilken klass var det jag skulle ta på? Nu ska vi se här. Jag vet inte om det är in här jag ska. Åh. Det var inte in här alls. Nej. Ja, det måste vara här. Här måste det vara dit vi ska. Jag måste säga att jag är väldigt nervös nu. Ska jag börja en ny klass i skolan. Och jag hoppas verkligen att det kommer gå bra. Att jag kommer hitta mycket roliga kompisar. Hallå? Hej. Det var inte så många här, men det sitter ju någon där i alla fall. Ja, jag lägger upplet där. Den här tjejen skriver Vilma. Haha, vem är du? Ny på skolan eller? Ja, precis. Jag började precis idag. Så vi kommer nog gå i samma klass. Hej, mitt namn är Yumi. Hon säger att hon tycker att Yumi är ett väldigt töntigt namn. Det är inte töntigt alls. Det är ett namn som vilket namn som helst. Som du heter ju Vilma. Vet du vart jag ska sitta någonstans? Du får inte sitta framför mig i alla fall. Men gud vad taskig hon är. Jag sätter mig här då. Jag tänker inte ta och sätta mig framför dig. Jag sätter mig här. Åh, titta. Det här måste faktiskt vara mina böcker som jag har fått ut av läraren. Vi ska se här. Vad är det för någonting vi ska ha nu egentligen? Vilma, vad är det vi ska ha nu? Vad är det för lektion vi ska ha nu? Vet inte. Tänker skolka i alla fall. Va? Men gud. Att hon bara tänker skolka. Det är ju skit. Dålig stil. Jag fattar inte alls att hon vill skolka. Nej men vänta, här står det ju vad vi ska ha. Nu ska vi se, idag är det onsdag. Onsdag klockan, vi ska se, måndag, tisdag, onsdag. Jaha, vi verkar typ ha, vi hade en grej tidigare idag. Men nu verkar det som att vi har håltimme att vi ska sitta i biblioteket. Ja men då sticker vi dit tycker jag. Nu satte den där musiken igång igen. Vi måste springa och kolla. Var är det här ifrån? Är det här en elev eller lärare på skolan? Där ska vi se. Där står Vilma. Och det är någon som spelar trummorna där. Gud, han ser ut att vara så mycket äldre. Jag blir lite rädd. Han är ju så många år äldre än mig. Men gud, Vilma skriver. Haha, vad glor du på, skriver Vilma. Men gud, hon är jättetaskig. Ja, jag sticker i alla fall till biblioteket, tänker jag. Jag tänker sätta mig här i biblioteket och läsa en bok. För hon är duggsnäll, den där Vilma, tycker jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska läsa för någonting. Det finns så mycket roliga böcker att läsa. Det verkar som att vi skulle bestämma ett ämne eller en bok vi ska läsa i skolan. Gud vad svårt, jag tycker alltid att det är svårt att välja böcker. Det är svårt att veta hur lättlästa och svårlästa de är liksom. Nej men titta, där är Stocken Bosse. Jobbar han också på skolan? Helt plötsligt. Bosse! Hej Bosse! Hej, det var länge sedan. Han märker vara så precis som vanligt han. Vi får väl gå och leta efter en bok som jag kanske ska sätta mig ner. Och läsa ner i matsalen tror jag. Titta, här har vi Emblisen igen. Jag undrar om jag ska sätta mig. Här verkar det vara någon som sitter. Jag tror nu jag ska sätta mig och läsa lite här. Jag måste säga att det här känns faktiskt lite ensamt. Att sitta ensam och läsa den här boken. Jag önskar jag fick någon kompis. Men för sig. Emblisen kanske vill vara min kompis. Hej! Hej! Skulle du vilja vara min kompis? Jag skriver, hej, vill du spela fotboll med mig? Jag vet att vi har fotbollsplaner där ute. Det hade varit jättekul om vi kunde spela fotboll. Okej, ja men då går vi ut då. Nu ska vi se, jag tror faktiskt att vi har fotbollsplaner här. Ja, vänta här. Här borta är det. Här, följ med mig här. Jag hoppas att hon vill spela fotboll med mig.
Jag hoppas verkligen det. Här borta är hemlisen. Här! Okej, okay. Om du står i mål då så sparkar jag. Här, ta den då. Det var ett mål till mig! Yes! Nu kan vi se. Nu är din tur att göra mål. Är den här då? Så ska jag försöka ta emot den. Jag målar. Jag är beredd. Oh. Nej! Jag tog inte emot den. Nu då? Det går inte så bra. Wee! Titta, där är Vilma igen. Hon kommer mot oss. Vill hon också kanske spela? Jag hoppas det. Det hade varit lite roligt om vi kunde bli lite kompisar i alla fall. För jag har ingen mot henne alls. Hahaha, ni är så dåliga. Vadå? Det är vi inte alls det. Vi är inte du dåliga. Sluta. Vilma, sluta. Det här är inte duggkul. Sluta. Var så taskig sådär. Eller hur, hemlisen? Det här är inte duggsnällt utav Vilma att vara så här. Jag tror faktiskt att jag börjar bli lite ledsen. Det är till och med så illa. Så, nej, jag vill faktiskt inte spela fotboll någon mer. Jag går hem. Eller hem, det betyder att jag går upp till skolan, jag går upp till biblioteket. Jag har inga kompisar på skolan. Och de kompisarna jag får, de bara retar mig hela tiden. Miss Emblisen var i alla fall snäll. Och Stalken Bosse, han är ju snäll på sitt vis. Men nej. Jag sätter mig här och läser en bok. Vänta här nu. Nu vet jag precis vad jag ska göra. Jag kan prata med Stalking Bosse. Han är faktiskt vuxen. Så han borde ju veta vad man kan göra. Du, Bosse. Stalking Bosse. Det är nämligen så att det är en tjej som är jättetaskig mot mig. I skolan. Och även fast jag säger till så vill hon inte sluta. Och nu börjar jag faktiskt bli ledsen för den delen. Att hon är så himla taskig. Ja. Inte bra. Jag ska prata med läraren. Ja, det är bra att du gör det. Tack så mycket, Bosse, för att du pratade med vår lärare om det. Så kanske vi kan lösa det här. Det är inte så att jag inte vill vara kompis med Vilma. Det var bara att hon verkar inte vilja bli kompis med mig. Vilket är jättetråkigt. Jag vill inte vara så här. Jag vill inte känna mig utstött i skolan. Ja, tur att jag ändå i alla fall har några kompisar här. Emblisen verkar i alla fall vara en snäll kompis, måste jag säga. Men nu är jag så kissnad, så nu måste jag gå på toan här. Okej, alltså jag tycker fortfarande det är jättekonstigt och läskigt att de här fönstren finns här. Det ser bara konstigt ut, håller ni inte med? vad ska jag göra med den här? Kan jag använda den i toan? Nej, jag tror inte det. Ja, om Vilma fortfarande är elak mot mig, då ska hon få den här i huvudet. Nej, det ska hon inte få. Men jag hade önskat, jag kan fördrömma att jag gör det i alla fall. Men det är faktiskt jättetaskigt i sig. Titta, det kommer ju Vilma igen. Vad ska hon göra? Nej men gud, vad taskig hon är! Och springer hon iväg. Nej! Och jag är helt blöt. Usch, nu känner jag verkligen att jag vill åka hem. Jag ska verkligen ta och prata med läraren ordentligt om den här Vilma som verkar inte vilja uppföra sig alls. Kom ihåg ifall det är någon som retar dig. Det behöver inte vara på skolan, det kan vara var som helst. Så glöm inte att gå och prata med en vuxen om det. Det är väldigt, väldigt viktigt att göra det om man inte liksom får bukt med det själv. I alla fall, ni får höra så himla bra, så hoppas jag att vi har full lösning på det här snart. Och jag vill ju faktiskt inte gå i skolan, jag vill få högsta betyg i skolan så att vi äntligen kan gå ut skolan. Och ja, men jag vill ju bli vuxen igen också. Alltså jag är så trött på den här pipiga rösten.